Nu i pausen så känns det fantastiskt. Nu har vi fått höra på Elvis. Det är pappas absoluta idol, eller vad? Och jag antar, jag har inte konceptet klart för mig, men jag antar att det blir Barbara nu som är mammas absoluta idol. Och som vi har växt upp med och som har präglat oss verkligen, både syrran och mig, i allt vad det gäller musik. Spare